Jag tror att det, dels tror jag att det är väldigt bra att jag och Daniel har valts, ja, men hyfsat i närtid i alla fall. Nu är du suttit 5 månader. Och att vi kan ha en långsiktighet. Vi har haft ett antal år nu där språkrören har bytts ut ett efter ett. Man har suttit relativt kort tid av olika skäl. Och jag tror ju på att vi behöver bygga ett långsiktigt ledarskap för partiet. Och jobba i trygghet framåt. Nu har vi EU-valet som är en bra skjuts för oss. Det finns ett stort intresse för oss, precis som Daniel säger. Och klimat- och miljöfrågan är ju högaktuell nu i EU-valet också. Och vi har fantastiska toppkandidater. Så det ska vi bygga vidare på. Och sen ska vi... Om vi tittar lite på er roll, för det här är ändå intressant att man i er egen valanalys pekar ut att språkrörans att man inte har varit populära, att det är ett problem. Man konstaterar också då att språkrören har kommit och gått. Det är inte bara de senaste rören, utan även de dessförinnan. De har legat i botten på de här förtroendemätningarna. Jag tror man får gå tillbaka till Maria Wetterstrand, Peter Eriksson-perioden. De satt ju länge för att hitta dem med högre siffror. Så vad ska ni göra åt det här? Ja, en sak är ju att vi ska sitta länge. Nu handlar det om att bygga upp. Visa att partiet ligger i framkant i många frågor och att vi har en politik som gäller alla. Ibland har vi kanske glömt bort vissa delar av landet när vi har pratat om den omställning som behöver göras. Så jag tror att vi har möjligheten att göra det här. Vi har också olika erfarenheter i olika delar av landet och vi kan peka på det. Så att jag tror att det kommer bli en trygghet med oss när det går några år. Så då ligger vi högt uppe. Mm.